persiska mattan. Ja, du kan länsa frysen med, töm alla skåp, ta alla korten, för jag kommer inte titta på dem mer. Ja, nu sitter man här och lutar sig tillbaks med ett glas vin. Det känns ganska bra, faktiskt riktigt bra. Om du trodde jag skulle ångra mig, ringa och prata, gråta och be, snälla ta mig tillbaka nu, så tror du fel. För jag har det så bra som en man någonsin kommer ha det. Luften är fri och jag älskar att vara det. Men du, ge fågeln mat, ge undulaten mat. Nu sitter jag här med Lisa Nilsson. Du tog alla plattor, men du glömde henne kvar. Jag har ju en säng och jag har ju en brödrost. Man kan ha det sämre, men en kudde vore skönt. Hellre utan gåstun än att ligga där med dig. Jag sover bra, taxi.